Det här är Sara Sjöström. Hon har vunnit ett OS-guld, 11 VM-guld och innehar 6 världsrekord. Jonas Björkman. Han har vunnit 9 Grand Slam-titlar och var som bäst världsetta i dubbel och världsfyra i singel. Fimpen. Han spelade över 500 matcher för Djurgården och vann aldrig någonting. I avsaknad av många sportevenemang har det varit tufft för sportälskare och spänning behövs mer än någonsin. Vi lät därför våra ambassadörer utmana varandra i sina respektive sporter. Utan publik men med 75 000 kronor i potten. Idag har turen kommit till Jonas som ska försöka lära Sara och Fimpen att spela tennis. Pannbandet gillar jag. Du körde inte det? Jo, jag kör. Är det för att hålla håret borta? Det brukar jag lugga annars. Brukar rakat bak bara lugg. Hur mycket tennis har ni lirat då? Inte mycket. Alltså jag har kört den här lilla grejen man hade med en tennisboll på ett snöre som man stod och slog på garaget. Tennis på garageuppfarten hade ju alla. Det var man ju kung på, man bara körde bakom ryggen. Men jag har inte kört så många matcher, det kan jag säga. Nej. Då tar jag av mig till de här korta röda shorts som man har. Åh, jag svettas redan. Jag är inte van att svettas här bara på land och träna. Oj. Här. Tack. Skobyte här är inte så bra. De andra var lite för små. De har ganska stora fötter. Jag fick inte plats med simfenorna i. Då tänker jag så här, att jag är lite nördig. Tycker om tennishistoria. Så, här, så att jag samlar faktiskt lite på lite olika grejer. Fimpen, så tänkte jag att det där racket blir bra. Alltså, så cool. Och du har det här. Oh, wow. Det är som den där tar inte emot 200 km i timmen. Den blir nog jobbig. Den här gör jag skulle ju... tro att även den också. Om man träffar här. Ja, ja. Det här ser ut som sån man vill fånga myggor med på sommaren. Ja, sån här elgrejer. Jag tänkte typ den här skulle kanske passa dig. Ja. Och sen kanske den till dig där, Sara. Sen är det ju en materialsport. Så jag menar, känns det fel, då skyller vi på material. Ja, det är väl självklart. Ja, man tror alltid att man är en backhandspelare, för man har sett så mycket på tv. Tvåhandsbackhand, enhandsbackhand. Vad säger Jonas? Enhands, tvåhands. Alltså, när jag tittar på tekniken där nu så känns det nog med att du ska hålla dig till tvåhands. Jag trodde du skulle slaget. Säga forehand. Det var schysst. Håll dig till forehand. Med de stockarna också. Du vet. Ja, det är riktiga tennisbuggar. Du är ju som gjord för tennis. Jag har sett Serena. Alltid här ute. Ja. Det här ska bli riktigt roligt. Kändes som att det inte kanske riktigt fanns den där perfekta koordinationen. Och det är mycket koordination i tennis. Rätt timing, dra tillbaka racket, sätta fram foten. Så det känns som en härlig utmaning. Och lite revansch kanske för mig då, från kanske inte att jag levererade så bra på simningen. Kommer på föran först. Okej. Okay. Oj. Ja. Oj. Ja.
Typiskt djurgårdare. Ja. Så tittar ni på bollen noga hela tiden. Följ med den. Fram, fram, fram. Träff. Bra! Bra! Ut. Nu kommer den hårt. Fantastiskt bra! Oj! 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 Härligt! Det var sköna nivåer. Det var inte så här, fan vad dåligt. Det var så här, vi gör inget bra. Åh, vad bra. Det var de tre liksom. Så var man, hur dålig man var så fick man en lite positiv film. Ja, jag vet. Det gör det. Har du, gjorde du den när man var liten? Så här, ja, hur många barn? Det är svårt med tennisbollar för man kan bara hålla typ fyra stycken i. Hur många barn får jag när jag blir stor? Oj, därför hade du en. Ja, jag vill verkligen inte ha fler. Jag har så många. Jag nej, det blev inga fler. Perfekt. Ta en till. Det här märker jag, måste du faktiskt säga att det här Betsson Bekensson, jag vet inte, ni har inte fått det, men den är alltså den är inte mycket till fantasin. Då så, då var det dags för våran utmaning. Jag ska utmana er i en tennismatch. Jag ska testa er hur bra ni är i matchsituation. Det är inte bara att man ska träna och se bra ut, utan det gäller verkligen bäst när det gäller. Så jag har fått ett gäng. Ja, det är ju helt enkelt min utrustning. Du snackar ju om att tennis var en jävla materialsport, men då tror du inte jag du menar liksom att det var att det var att man har sånt här med sig i väskan när man går på, när man kommer på Wimbledon. McEnroe körde alltid dojer om det var fredag. Den är ju tejpad, så man ser att den är spelad förut. Ja, just det. Jo, jag har spelat med den innan. Och hur gick den matchen? Det gick bra. Mycket har jag gjort och upplevt under min tenniskarriär, men jag har aldrig varit med om något liknande. Jag ska alltså spela med en perm eller en sko. Den här känns kan lite jobbig att serva. Det är inte riktigt hur jag ska komma underfund med den. Det förhoppningsvis en underarmsöv som räcker till att jag får in den i rutan. Skon imponerade faktiskt. Den var stabil, stadig. Jag gillar stängningen. Jag tänker så här. Det sämsta vi kan torska med 10-7. Det är rätt bra mot Jonas Björkman. Ja, vi har en bra taktik. Ja, vi kämpar. Kör vi. Dags för utmaningen. Sara och Fimpen ska försöka slå Jonas i en dubbelmatch. Super tiebreak först till 10. Sara och Fimpen får starta matchen med en 7-0-ledning. Efter varje boll, förutom vid dubbelfel, byter Jonas redskap. Ja, kameran redo. Nu kör vi. Kom igen, Sara. Nej! Nej! Yes! Jävla bra nu. Aj, surväs också! Ja! Har. Oh! Nej! Kom igen! Nej! Nej! Oh. Det var bra! Ja, det är bra. Det är synd. Varför går det så dåligt nu? Ska jag serva nu? Ja. Herregud. 7-4. Aj. Bra, bra. Snyggt. Aj, jävla skit. Vad ska vi vara nu bak här? Ja.
Nu kommer jag över. Det är första gången ni är inne och fördärvar. Vad fan! Din. Bra! Nu har vi han. Hej! Yes! Nu har vi här. Jag tänker att han kommer få den här. När jag survar så kommer han lägga den typ här. Jag gör så. Bam! Jag ska försöka inte surva på dig. Men jag kan inte garantera något. Ja. Här gäller det att få bra surv. Jävla bra survar! Sjukt bra surv! Nu har vi det. 9. Nu. Bra! Oh. Nu är vi framme här. Oj! Yes! Ära. Fan, nu då? Nästan! Bra, Sara! Din. Bra. Med skon också. Han ser dem med dojan. Punt the match. Och han knyter in också. 9 lika. Aj. Jävlar, ja, det är bra. Hur får han göra? Ja, det är lika stort fortfarande. Åh, härligt. Nej, det var bra. Fan, det var... Alltså jag måste testa att spela med skon. Det kanske går bättre än den här. Vilken var svårast? Den där var rätt bra. Ja, pärmen och pingisracket. Ja. Det är liksom kul även om man är dålig. Ja, det var kul tills man blev förnedrad med en sko. Då vet man så här, det är bara... Tack för matchen. Tack själv. Och lirat. Fimpen, är du redo? Jag bytte så, nu när jag såg dina... Oh! Det var så nära! Oh. Ah, hur fan, det är bra gjort alltså! Game, set, match. Nästa gång är det dags för Fimpen att lära ut dribblingar, dragskott och hakningar. Ah, det ser så kul ut! Ja, du vet hur det är. Jag går runt så där. Det är inte så jävla lätt. Det är för lätt. Hår det? Hår det? Där ja. Och nu sticker vi! Där sticker vi! Det är så snyggt du. Det är bra, Sara. De senaste 6 månaderna har varit väldigt tuffa för många tennisklubbar ute i landet. Och det är framförallt en klubb som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jag har valt att donera mina 25 000 kronor till Växjö Tennissällskap som har betytt oerhört mycket för min tenniskarriär. Jag är dem evigt tacksamma för det support jag fick under mina ungdomsdagar. Och jag hoppas att de här pengarna kommer hjälpa klubben vidare framåt. Ta nu hand om varandra. Stay safe.